Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg i V64:ans tredje avdelning. V4-inledningen snabb ut nummer 3 White Sox Spirit. Som tar ledningen med 5 Mucho Flax på utsidan. Nummer 5 Mucho Flax utvändigt 3 White Sox Spirit. Sedan på innerspår 4 Cotton Club. Då tar nummer 5 Mucho Flax över från 3 White Sox Spirit när vi strax går ur den första svängen. Först i andra spår en bit ner 6 Viss Sornita. Ledande 5 Mucho Flax upp mot första 500 halvvarvet på kilometertiden 14,0. Diskvalificerad nummer 1 Quick Tilly Arild Eggen. I rygg på ledaren 3 White Sox Spirit, först i andra spår 6 Vissor Nita, andra utvändigt 2 Vagabond Vik, tredje utvändigt för favoriten 7 Perfect Dream. Fram som fjärde i andra spår 8 Illuminati, sist i andra spår 9 Vikings Preacher. På innerspår en bit ner har vi som fjärde nummer 12 Santana Griff. Då avancerar nummer 7 A Perfect Dream via tredje spår samtidigt som ledande 5 Mucho Flax närmar sig 500 000 meter. Då tar 7 Perfect Dream över. Varvet gick på 15,9. Nu med favoriten 7 Perfect Dream i ledningen följer 5 Mucho Flax. Tredje invändigt då för 3 White Sox Spirit. Först i andra spår alltjämt och nummer 6 Vissor Nita. Där bakom andra utvändigt för 2 Vagabond Vik. Tredje utvändigt 8 Illuminati. Fjärde utvändigt 9 Vikings Preacher. Då är nummer 8 Illuminati som är på gång via tredje. Samtidigt som ledaren 7 Perfect Dream närmar sig passering 1500 meter så kommer 8 Illuminati via tredje spår 1500 meter på kilometertiden 15,9. Strax ut på slutrundan med 7 Perfect Dream i ledningen 8 Illuminati utvändigt. Ryggledaren 5 Mucho Flax, andra utvändigt 6 Vissor Nita. Tredje invändigt 3 White Sox Spirit, tredje utvändigt 2 Vagabond Vik. Där bakom i andra spår 9 Vikings Preacher, sist i andra spår Park Pum Chai. Ledande 7 Perfect Dream ska ut på den sista bortre med 8 Illuminati på utsidan i rygg. Ledaren 5 Mucho Flax. Dessa 3 en bit före de övriga när vi strax passerar 2000 meter som går på kilometertiden 15,5. Med 7 Perfect Dream i ledningen pressad av utvändiga 8 Illuminati. Kortluckan ut i 5 Mucho Flax som 3. Vi har dem i slutsvängen mindre än 500 meter kvar. Med 7 Perfect Dream åter i klar ledning. Längden för utvändiga 8 Illuminati. Kortlucka till 5 Mucho Flax som följer som 3. I vida spår försöker 2 Vagabond Vik. Inför upplopp, klockan har ringt för 7 Perfect Dream som är under press av utvändiga 8 Illuminati som går i närkamp i andra spår. 7 Perfect Dream, 8 Illuminati. Det är 100 meter kvar, det är grepp för 8 Illuminati på invändiga 7 Perfect Dream mot mål 8 Illuminati. Let's get lost tonight. You could be my black Kate Moss tonight. Play secretary on the ball tonight. And you don't give a fuck what they all say, right? Awesome, the Christian and Christian Dior. Damn, they don't make them like this anymore. I ask, cause I'm not sure. Do anybody make real shit anymore? Bow in the presence of greatness. Cause right now that has forsaken us. You should be honored by my lateness. That I would even show up to this fake shit. So go ahead, go nuts, go ape shit. Especially in my pastel on my page shit. Act like you can't tell who made this. New gospel, homie, take 6. And take this, haters. That don't kill me. Can only make me stronger. I need you to.
stronger. Man, I've been waiting all night now. That's how long I've been on ya. Resultat lopp 6 V64/3 V41 internet.se loppet. Här är segrad nummer 8 Illuminati Joakim Lövgren. Tvåa blev 7 Perfect Dream Robert Berg, 3 nummer 2 Vagabond Vik Leo Abrivard. Ordningsföljd 8 7 2. Segrande Illuminati är uppfödd av Joakim Boholm tillsammans med Craig Mitchell och Tom Holm, ägd av Tord Olsson i Åsmundtorp, tränad och körd av Jägersros Joakim Lövgren. Som vi tillsammans med ägarna hälsar välkommen till prisutdelningen i vinnarcirkeln. Vi lämnar ner dit, varsågoda. Gratulerar. Tack så bra. Vad sa det här dig? Ja, egentligen att det, under solen inget nytt. Så här bra är han ju. Men han har ju haft sköra ben och känsligt psyke. Och det ska inte mycket till för att han ska komma bort i loppen. Och sköra ben och känsligt psyke, det är ingen enkel kombination om man är travtränare, va? Nej, han prövar oss hela tiden. Och jag måste säga att att skötaren gör ett kanonjobb med honom som håller honom på sunda ben. Och vi får tänka till hela tiden hur vi startar han, matchar han, utrustar honom och sådär. Så, för han tävlar fortfarande i sin egen värld. Men han gör det bra. Och jag kände sist i Halmstad att det var det bästa loppet så här långt. Och nu kunde jag även idag då utnyttja att han travar fint. Och han har ju hjärta och lungor så det räcker en bra bit. Så han är rolig samtidigt att hålla på med. Så vi kom hit med den här hästen idag men har sett fram emot loppet också. Vad ger han för signaler om vilket humör han är på? Ja, han var lite mer nervös och stressad idag i stallet än vad var sist i Halmstad. Men efter värmningen och en iskall dusch så coolade han ner. Och så gick det bra. Duschar man om iskallt? Ja, men sen här häst gör vi det. Och sen så det, när han kom in i volten då brann säkringarna lite för honom. Och så vart omstart också? Så vart omstart också. Så han, det vart ju en tappstart på en 20 meter. Men huvudsaken att han tog trav då så kunde han ju rätta till sen. När ni har finlirat allt som går att finlira på, vad är det för tävlingshäst vi kommer att få se då? Ja, då får jag ju tävla mot de som är lika bra som honom och då får vi se. Då blir det mindre marginaler och då måste jag ju köra snyggt och taktiskt och så också. Det har ju inte varit hans starka gren hittills. Så att, jag försöker hitta ojämna lopp åt honom. Så att jag... Ojämna lopp? Ja, alltså där inte alla är lika bra. Går jag ut i V75 så möter jag ju ett jämnbra lopp. Går jag ut en sån här kväll så möter jag några bra och några som är ute och försöker famla efter form och så. Så att det är lättare med sådana här som Illuminati när det är ojämna lopp. Du har Skånes flaggas färger på dig. Ni har ett lopp som heter Svensk Travderby. Någonstans känner jag. Vad känner du? Ja, alltså vi ska inte släcka drömmen efter det här loppet. Utan han måste ju utvecklas enormt, framförallt mentalt. Gör han det så kan det vara kul att prova i ett derbykval också. Men som jag sa, ju tajtare är loppen, ju mindre marginaler. Och det missgynnar ju en häst med som är lite vankelmoder då, som han är. Men ja, vi har sett hästar som har hittat självförtroende för. Så vi jobbar på det. Grattis. Tack så bra. Och från internet.se har vi Jakob. Hur kommer ni på det här företagsnamnet? Ja, det är ju ganska naturligt att man får en chans till det namnet i våran bransch. Att när vi fick möjligheten så gjorde vi slag i saken. Vad gör ni för någonting då? Vi levererar webbtjänster och hemsidor för att hjälpa små nystartade företag att etablera sig på nätet. Vilket vi har gjort i snart 25 år. Vad är tipsen ni ger då? Eller syr ni ihop hela paketet? Vi syr ihop hela paketet. Vi försöker göra det så lätt som möjligt för dem. Vi tar på oss helhetsansvaret men gör det till ett väldigt, väldigt lågt pris. Så att även nystartade företag som kanske inte har stora resurser kan komma ut på nätet med en hemsida, proffsig mail och så vidare. Och vill man veta mer om er, då går man alltså in på internet och skriver internet.se. Jajamän, svaren så är det inte. Det var enkelt. Ja. Kul att ni är här. Jättekul att vara här, speciellt en sån här kväll. Härligt väder är det när internet.se delar ut pris till Illuminati och Joakim Lövgren.
how long I've been on ya. Like I never told ya. Don't act like I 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 told ya. Segreflering lopp 6 V643 V41 internet.se loppet. Här kommer vinnaren nummer 8 Illuminati, ägd av Tord Olsson, Åsmund Torp. Tränad och körd av Joakim Lövgren.